Sådär, jag ska bestämma sträckorna x och y. Och eftersom att de här trianglarna är kongruenta med varandra så behöver jag bara leta reda på motsvarande sida hos den andra triangeln. här. Och Då ser jag att det där är den längsta sidan. Det är hypotenusan och det där är hypotenusan. Så kan jag skriva så här att kongruenta trianglar Ger att y, förlåt, vi, hade, vi började med hypotenusan, det var x. Så x är lika med 12,8. Och så ska vi ha en enhet där. Det är centimeter här. Jag kan skriva det i parentes. Och y här är lika med 11 centimeter. Så!